är han? Han är min stil, den här lilla killen här. Han är bra på, han är bra på att döda mig. Och han är också bra på att döda mig. Men han är samtidigt bra på att döda mig och döda mig. Hallå tillsammans, välkomna till en video. Jag med Rockstrom ska köra lite mer Cuphead. Så alltså, ni fattar inte mycket jag sett fram emot att köra det här spelet igen. Jag har fått så många tips av er och jag tänker att vi bara kör igen, hörni. Jag vet inte, men något jag vet i alla fall att det är dags att få damm. Men ja, hörni, jag har inte mycket mer att säga. Jag tycker vi hoppar in i Cuphead. Så här är vi i mitt Nintendo Switch Cuphead. Boom. Det här spelet. Ni sa att jag missade flera bossar, så jag kommer gå och se om jag gör det här. Och ni sa också att det fanns en shop, och den är ju här. För jag tänkte om det gick att köpa med så här liv. Och går det att göra i den här shoppen kanske? Ja, det går att köpa till hjärta. Vi har spread, smoke bomb, roundabout. Okej, okay, så jag kommer köpa ett hjärta, jag kommer köpa spread och p-sugar. Vi kör så, hörni. För då använder jag mina pengar som jag har fått i banor. By the way, jag har kört lite off-cam för att öva lite på kontrollerna och så jag blir lite bättre. Och jag fick B på någon bana istället för B-. Vet ni vad jag säger åt det? Jo, jag säger så här. Oh ja, exakt, så shot. Och då kan jag ändra den här till shot B. Så så ja, kolla, kolla. Super, det går inte, charm P-sugar, all right. Nice, all right. Så vad är det här? Åh, nej, det här är en bana. Den är simple. Så det här borde vara en väldigt lätt bana. Så jag tror faktiskt att det här ska egentligen vara den första banan. Men jag helt enkelt missade den i förra episoden. Så kör vi igång, hörni. Kör vi på riktigt mot en potatis. Why? Ändra vapen. L. Men, där. Oh, ej, kolla här! Ej! All right. Vänta, köpte jag inte till liv? Varför har jag inget till liv? Okej, okay, något händer med han. Hej då. Kommer han till... Okej, okay, byt vapen. Han är precis där. All right. Oh, tårar. All right. Jag håller koll. Och jag har alla fem kort nu. All right. Oh. Ja, men fasen, gå inte iväg då. En morot. All right. Piss! All right. Bara skjut på honom, bara skjut på honom. What the freak, bomber. Nej. Ah! Jag sitter ju fast i hörnet, vad ska jag göra? All right. Kom igen då. Så ja. Men. Du kan göra det här, Martin. Du kan göra det här. Hörrni, dampen kommer redan till mig. Shit. Kom igen då. Döda han då. Jag måste hoppa för att nå han. Kom igen! Kom igen, vad dödade han? Döda han då! Snälla! Nej, men varför gjorde jag så? Men hur lång tid kan det här ta? Alltså, det här är ju läskigt. Yes, men så gjorde det ju Martin! Okej, okay, den där banan var faktiskt inte så svår, hörrni. Men jag kommer få B minus. Jag kan inte ens rappa nu. Jag brukar det kunna. Det är ändå rätt bra. Jag vet inte vad jag får. Men jag tror jag kommer få B. Jag fick B! Inte B minus! Hörrni. Let's go, hörrni! Woo! Och nu kommer det. Let's go. En båt. Clip joint calamity. Right? Och vi är i båten. All right. Vad gör han då? Okej.
snälla, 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 snälla. Döda mig inte. Så snälla. Nu är han. Right. Snälla, snälla. Gör inget, gör inget. Kom igen, kom igen, kom igen. Så, okej. Okay. Woo! Så kan man komma tillbaka. Oh, han står där nu. Fan, så gör du? Jag vill ha död på han. Vad? Redan. Nej, nej, det här kommer vara ett trubbel om något, hörrni. Nej, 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 nej. Så. Och exakt, det ger ett kort, men så dog jag. Men vad ska jag göra? Men jag försöker ju. Skjut, om du inte skjuter. Vad hände med han? Och ni, spelet har glitchat. Spelet har glitchat. Han är kvar där för evigt nu, hörrni. Han kommer vara där under resten av denna runda. Nu, nu, vad ska jag göra? Och jag ska gå dit. Jag har en fråga nu. Jag har en väldigt fin obligatorisk fråga nu. Va? Men han skjuter dem ju på mig. Så hur ska jag då överleva? Hur vet han vart jag går? Hur vet han vart jag... Ja, men nu. Inte precis på dig! Men vad skulle hända? Kör. Here we go. Den går inte att hoppa över. What the freak? Hörrni. Jaha, jag trodde jag skulle dra i den, men... Va? Oh! Vad ska jag döda? Hej! Jag kommer ju ingen vart. Vad skulle jag göra? Vad skulle... Nej, det går... Det där hoppet går en gång i... Jag vet inte. Okej, okay, är ni med? Åh, oh, ska jag... Åh, åh, åh! Åh! Nu kommer det skjuta tigrar typ eller något. Och jag kan hoppa. Och nu ska jag skjuta på den helt plötsligt. Men hur går det här till? Jag tror faktiskt inte att Martin mår så bra. Tar! Snälla ring 112. Martin behöver akut vård. Jag sätter dig 3 HP! Jag leker inte leker, hörni. Okej, okay, okej, okay, den här är simpel, den här är riktigt simpel. Oh, så den här ska göras varenda gång. Okej. Okay. Hur många ska vi göra? Jag hoppas att det är den sista. Nej. Varför är den en tjur? En till! Du har 2 HP, jag kommer klara det här försöket, hörrni. Kommer skrika av glädje. Wohoho! Skills kallas det där, hörrni. Okej.
En till. En till. Nej, jag har bara ett HP. Det här måste vara den sista, va? Eller hur? Yes! Mam! Jag höll på att lägga ner. Och jag är så glad! B minus, eller C. B plus! Let's go! Där! Extra hjärta, så! Oh, hörni. Jag tror vi gjorde alla banor vi kunde köra nu. Ja, det gjorde vi! Och vi går från simpel till ingen svårighetsgrad. Vad freak. Hörrni, 4 HP! Vad freak. Oh, han sa att jag inte var klar. Okej. Okay. Så han säger att jag har missat någon bana. Där är den. Där är den. Det är Vita huset. Bom bom bom. Mausoleum i. Right. Hjälp. Okej. Okay. Oh. Ska jag göra så här? Oh. Nu vet jag vad jag ska göra. Är det easy? Jädra vad easy. Jag fick inte göra det där! Det där var alldeles för easy. Det här försöker jag klara er på. Är ni med hörni? Snabbspolning dags så att säga. Varför får jag damm på en sån här bana? Jag får liksom spasmer i kroppen. Jag vet inte vad det är hörni. Åh, de där små. Wow. The freak. Nice. Oh, hela skiten ramlade. Okej. Okay. Jag fick en. Okej, okay, super. Där har vi den. All right, kom igen då, snälla låt mig gå. Nej hörni, jag var fortfarande inte klar. Vad är det jag har missat nu? Vad är det jag har missat? Och varför är det här trädet? Träden var en bana. How would I know that? Oh. Jag orkar inte med det här hörni. Och det är en sån där liten blå skit. Kom igen. Han är efter mig på riktigt. Wow. Såklart missar den. The freak! Jag undrar saker med hörni. What the? Ah! Det här går inte. Han är så stor. Hälften, det här kommer inte gå på ett tag hörni. Han brukar ju studsa från väggen och nu gör han inte ett. Men gå åt sidan. Det blev en liten skada på kontrollen av det där, men. Snälla, sluta inte bara med. Bra. Hoppa inte på mig. Men alltså hörni, nu är det liksom skaklevel här. Hörni.
freak. Jag ska skjuta på han. Men jag... jag trodde jag bara skulle dodga, men så ska jag skjuta han. Let's go! Mina händer, jag tror inte ni ser hur svettiga de är. Jag tror inte ni ser hur svettig min kontroll är. Efter jag har slagit i den så den har fått en skada. Here we go. Jag kommer få B-. Kolla nu. Nu kommer det. Nu borde vi vara klara till det där jädra huset. Jag pallar inte med det här längre, hörni. Nu måste det gå. Nej, ge mig inte den här vägen. Det är inte ett bra tecken. Ställa mig bara. Jag såg en till bana. För det är två banor till vi behöver klara. Jag vet inte om jag tål det här. What? Ja. Okej. Let's go, honey. Vi kör ett flygplan nu, okej? Okay? Ja, det var allt. Tack. Men hörni, nu händer någonting här. You're up. Nej. Hans skratt är en obstacle. Jag vet inte, ett hinder heter det. The freak, okej. Okay. Men då. Sluta skratta då. Vi kommer sitta här i en timme. Okej, okay. Så hur långt kom jag? Typ hälften? Inte ens hälften, och jag sitter ju där och svettar. Alltså, inte tornado, snälla ingen. The freak! Wow! Hälften. Det är ändå dåligt. Oj, jag gillar han. Han är min stil, den här lilla killen här. Han är bra på att döda mig. Och han är också bra på att döda mig. Men han är samtidigt bra på att döda mig och döda mig. Men jag försöker ju! Det är inte okej när de liksom kommer där när jag åker runt. Jag åker runt här. Och så kommer den och bara... Alltså det är inte okej. Men jag vet inte, alltså det, om man tänker igenom psykologin så borde det vara... Såklart är det två som bara... Haha! Snälla, okej. Boom! Woo! Och jag använder alla fem! Let's go! Fokusera bara. Hon får spatt med. Wait! Hon får på riktigt spatt med. Det är obskurt! Något är problem. Så de åker ju såhär, sen kommer de. Här är jag. Då kommer de så här. Och sen kommer de.
boom! Alla tre ihop tillsammans. Alltså det är... De kommer! Här är jag. Hon får damp. All right, kom igen. Hon får damp nu. Du är inte rolig, du är inte läskig, allt du är ful! Det är lika gärna bara dö. Ni fattar inte. Jag borde få ett A, men jag kommer bara få ett C. Jag hatar bort det här spelet, kalkulerar. Jag lovar att jag dör. Jag lovar att jag får B-. Jag visste det. Kom igen, gör ingen bro. För jag pallar inte att köra med tills jag kommer till det där jag... Låt mig igenom. Snälla. Yes! Yes! Nu går det, hörni! Jag kan fortsätta gå! Hejdå! Så måste man typ hoppa och komma in. Typ så. Så. Det går liksom inte att komma in, alltså. Så. Oh, here we are! Woo. Och karusell, ni vet redan. Det går att köra den! Carnival kerfuffle. Here we go, hörni. All right, vad gör han? Så de har tänkt liksom att jag ska klara den här banan utan att dö. Alltså det där var det svåraste jag någonsin har spelat. Hur? Så de... Alright, så det var allt för den här videon. Det är jag med Rushum. Här kör lite mer Cuphead. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni gärna lämna en like och skriva i kommentarsfältet om ni vill det. Så gör ni tummen upp på den här videon, likea, kommentera, eller vet ni vad, prenumerera. Så ses vi. Tja då.